Men det är också någonting som väldigt många i Sverige kommer att minnas. Jag tänker också på all den kärlek och omtanke som visades i Stockholm och i hela Sverige i samband med den här händelsen. Och hur vi lyckades ställa upp för varandra. Det är väldigt fint. Du var ju själv finansminister under den här tiden. Hur minns du dagen? Det var ju en chock naturligtvis för mig som för så många svenskar att få reda på den här händelsen och börja fundera på vad är det som är rätt behöver göras i den här situationen i roll som minister. Här har vi ju också långsiktigt vidtagit flera åtgärder med anledning av det här, bland annat en ökad kamp mot terrorism. Tack.